Tomas Zvirgzdauskas, det blev ytterligare en förlust för Halmstad idag borta mot Gefle med ett mål mot två. Varför stämmer inte spelet för just nu? Bra fråga. Men lite svårare att förklara varför. Ja, jag hoppas att det vänder den dåligt trend och ja, vi måste fortsätta jobba hårdare i försvar och bättre anfall. Ja, nu visst det efter matchen det är jobbigt och alla blir besviken, men ja, det är fotboll, det är svårt alltid att spela här borta mot Gefle. Men ja, våra ni tog och försöka göra bättre matchen borta mot Djurgården. Vad pratar ni om på träningarna framförallt nu? Det är sjätte matchen och fortfarande ingen seger. Är det något speciellt ni fokuserar på? Eller är det hela spelet som ska förbättras? Nej, vi fokuserar på sin spel och inte... Vi kan inte tänka varför vi inte vinner eller sådär. Bara fokusera på varje matchen och tänka att vinna nästa matchen. Och man börjar tänka för mycket varför och sådär. Det hjälper inte, bara jobba vidare. Ni såg ändå bättre ut i andra halvlek än i första. Vad sa ni till varandra i paus? Nej, det visst vi inte kommit här förlora och ville vinna och visa att vi kan vinna också borta, men ja. Vi fick en snabbt mål och kanske lite som chockerat direkt. Och i andra halvlek tycker vi börjat bra och riktigt kommit i spel och så där och hade chanserna, men ja. Igen misstag från min sida. Ja, 2-1. Jag saknar lite desperation i spelet på slutet. När ni ligger under och det är bara ett par minuter kvar så känns det som att man skulle vara snabbare i uppspelen. Ja. Det var liksom en diskussion om vem som ska ta ett uppspel istället för att bara fort få upp bollen. Varför så långsamt på slutet? Nej, inte vill svara nu. Det är svårt att säga som man helt på planen. Det kanske från sida ser bättre. Vi tittar kanske på video. Det blir bättre svar. Nu är det svårt. Du, ditt ögonbryn ser lite läskigt ut. Har du fått sy? Ja, det är några. 5-6 år. Men det ingår i jobbet. Nej, jag tror det inte blir någon form.